Okej. Jag vill kunna prata flytande skånska. Jag kan lära dig. Jag kan lära... Helvete. Vad inser. Du bara inser att jag är upp nu. Nej, men tänk man går till en gär, alltså där, va? Och så ska man prata med en gär. Och du vet, så kommer Don V där, du vet. Och bara, aj fy fan, dansk jävel. Och jag kommer där, du vet, och bara... Hallå Gary. Hallå Gary. Hallå Gary. Nej, men du börjar prata så här. Helvete, blir det inte skånska liksom. Nu, det är precis där inne. Råkt åt vänster. Oj, det var nära att du hade kunnat dö det om du var lite längre. Så att, för jag kan inte prata skånska. Lägg av, du sitter och fuckar med mig. Jag vill prata skånska. Så lät det. I hela jävla, jag bara jävla dansk jävel och de fattar ingenting. Ge mig pappa, kom igen nu. Jo ja, oh, lila, oh my god, oh vad. Ett jävla safari headgear. Vad fan ska jag med det till? Jag säger Malmö. Säg Malmö igen. Är det stor matchmaking error? Malmö. Nej. Jag tror inte de vill ha några jävla danskar i sitt game, jag tror det är den. Nej, om man kan ni skorra? Vadå skorra? Nej, inte rulla, du ska Nej, inte som jävla katt, du ska göra Nej, inte rulla, du ska skorra. Vad fan är skorra? Skorra är detta. Skorra. Ja, jag kan skorra. Felix, ja. Fortsätt skorra så kan du få till det. Jag ska försöka skorra. Gör det som du vore träning. Träning? Vadå träning? Nej, fan, jag blir torr i munnen. Nej, du ska inte bli torr i munnen. Vad gör du? Han har varit på skånska, sluta. Han är gullig. Jag kommer skotta dig i bakhuvudet. Inte om jag hinner först. Och så fortsätter det. Bra gjort. De har en romande gubbe by the way, så tänk på det. Felix, vad gör du? Varför dödade du mig? Jag var rädd. Fuck, du och helvete. Du sprang mot mig så jag blev väldigt rädd. Som den skåningen jag är så är jag lite efterbliven. Så jag gör ju lite grejer som jag inte kan... Kontrollera. Ja, han respekterar. Jag orkar inte, jag kan inte skåns. Alltså lämnar han hela blicken.